Hej och välkomna till Packa upp unboxing på engelska. Här framför har vi en SmartMe Humidifier Rainforest. Det är en rätt så ny produkt på marknaden. Det är alltså en luftfuktare. Jag har en sax som jag använder för att klippa upp det här. Så ska jag kunna få ut det här. Saxen här. Manualen har vi här. Sen har vi skyddet. Här är någonting också. En eladapter. De brukar oftast komma med att eladaptern sitter fast. Men den här gjorde inte. Och där finns ingenting mer. Så vi lägger tillbaka. Oj, så här ser den ut. Och det verkar som att... Oj, jag måste... Så vi lyfter den här på. Det verkar som att vi kan lyfta den här delen. Där har vi plastskydd. Det ser ut underifrån så. Det står SmartMe på. Och här ser vi elkontakterna. Troligtvis så har vi några elkontakter här också. Där har vi då. Och elsladden går in här. On-knappen. Sensorer. Och en extra knapp. Vi kan styra saker. Så här kommer den se ut när den drar igång. Så vad fick vi med? En sån här. En elsladd. En manual. Tack så jättemycket för att ni tittade.